Vad kan du säga om Jesus? Man av folket kanske. En charmör kanske? Ja, jag är ju inte nog glad åt vad han har hållit på med. Jag har ju sett att han kan vara ganska... Ja, han är ju ganska mycket för det här med krig vad jag förstår, men det är i alla fall hur jag har sett. Ursäkta, hur skulle du beskriva Jesus? Som en hycklare. Ja, lite smått förvirrad ibland tror jag. Tafatt och oerhört svensk. Vad tycker du om Mattias Bauer? Oj, jag tycker han är töntig. Hur skulle du beskriva en äldre man från Orienten? Gul, lång. Gul, böjd, god. Gul. Och 30 centimeter lång ungefär, lite böjd. Gul, böjd. Hur ser din drömpartner ut? Och ser ut som en kotte ungefär. En stor apelsin med hårt skal. Brun och lite små tagg och grön i en ändan. Hur ser din drömpartner ut? Söt. Gul. Och lite grönt på den. Utseendemässigt gul. Rund, alltså om man har skalat den. Smakar lite syrligt, gott. Vad tycker du om ålderdomshem? Som lite trivsamt och det är bra rull i dem. Vad är egentligen hembränt? Är någonting som rengör tänderna. Ja, då går vi över till studion igen.